are down, the equipment is... I love bad news, big and wrong. Hey, I love bad news. Foot, foot, foot. Hitta UFOt nummer 7 i Stockholm. Har inte tid med det här fallet. UFO nummer 7 är någonstans här borta. Stopp. Stopp. Måste hitta alla pumpor också. Fan är det då? Jag vet vart jag ska ändå så. Stopp. Full fart framåt. Nu får jag spekling. UFO nummer 7. Imorgon kommer det bli UFO nummer 8. I övermorgon kommer det bli UFO nummer 9. Se ut. Fort Trentudo. Där är vi. Militärbasen. Militär UFO. Dag nummer 9 blir ett militär UFO. Stopp. Det var nice att se här. Speciella UFO. Bromsa! Vad var det blir? Comet SR. Stop.
såg jag någonting. Den location är här. Pumpa någon så här. Stopp. Jag känner igen det där stället. Trick and treat. Ett hus alltså.
Gult. Gult hus. Gult hus. Gult hus. Här. Så. Vad ligger du här uppe? Klockan är fem. Sluta här. Någonstans här. Ett gult hus. Det är här fan. Det är där. Så här fan. Så det är där. Lisa,
Du får. Vad ska du göra? Varför lyser buskarna? Buskarna lyser. Varför lyser buskarna? UFO. Kom fram UFO. Kom fram. Stanna! Stanna på vapen det här. Oj. Så, kom igen. Pumpa loss.
Flyr det bara liksom stan. Visa location for that. Eller vad fan då? Vad har jag plats att visa? Det är kul alls. Vad har jag visat? Waypoint. Stop how he got up. Look at God, I have one. Good God, I have one. Say, how are you? Good God, I have one. Those are tiny, but Purple. Skulle jag det? Kvinnofridskränkning. Gud, jag har bara... Eller fan vad. Gud, jag... Vad är det? Glöm det här tingen att jag plockar upp. Processera det. Vad är det? Vad är det? Vad är det? Vad är det? En del har här borta. Men pumpa här också. Som tak med gult hus. Kukusnubban. Här tror jag. Här är du. Här hittar den. Siffror också.
Det här också. Stopp. Jag ser den. Location här. Visar dem så här. Fan då. Ja, fan då. Ja, eller vad? Jag husar det här. Gud, fan då, eller fan då. Eller fan då. Gud, fan då. Ja, här är långt fel. Långt fel borta. Fel. Fel. Kan du ta
Kick it,
Hade du det här alltså? Ser man inte? Visar man det här uppe eller? Tycker du inte det? Visar man en checkpoint var den alltså? Vet du vad det var? Här något va? Lös huvud. Men vet du vad det är då? Ska vet du vad det var han sa det där snoppen? Rör på den här klickan. Rör upp. Rör upp. Rör upp. Hur ska vi veta om han vet vad han är? Han vet vad han är. Han är här och kopierar. Han åker omkring där. Han åker... Han åker omkring där. Fan, han åker omkring där! Aaaaah! Gud, waypoint för fan, knull över. Han ligger under waypoint där. Han vet vad han är. Han vet vad han är. Han vet vad han är. Om du inte vet vad han är hans. Det är inte en waypoint. Lugg på det här. Pass på det här huset. Får vi veta vad det är? Får vi veta vad det är? Får vi veta vad det är? Vad fan är han annars? Kolla det här. Kolla det här kuggen. Lugn, kolla. Kan jag visa det här? Så det här var... Kan jag visa det? Det var dålig. Det var dålig. Det var dålig video. Inte här annars. Idiot! Visa vad man lägger på fan waypoint! Dump hur det är. Waypoint fan. Lugn, kolla hur det är. Kan du kolla? Här är inte ens här eller vad? Han har ett hus. Kan du kolla? Dump hur det är. Jag vet inte vad fan det är alltså. Jag vet inte vad fan det är alltså. Bakgrund. Det betyder bakgrund som är gjort. Fan vad jag hittade där. Pumpan och man har bara inte visat det ordentligt. På den här videon var den här alltså. Visar man bara åker här, åker här, åker där, bara åker här, åker här, åker här, åker här, åker här. Vad fan flamsar upp, flamsar upp. Jag flamsar runt. Jag flamsar runt med en idiot. Fan vad är det annars? Det är fucking fint. Kukhusa. Rumkhus. Hus. Kukhusrumman. Kukhus. Kolla, dum i huvudet. Vi visar vad han var. Ställer och lägger weight på honom först. Så vi vill veta vad han är. Kukhus är hans. Han kom här. Han kom härifrån hans. Waypoint. Där. Sen här åker jag in. Sen hoppar han dit, sen hoppar han dit, sen hoppar han dit. Sen där, bara luras. Bara luras fan.
kuk. Fan, du bara... Du bara luras. Fan, alltså. Kuk, du fan. Fan, ingen så här det här. Ingen så här. Det här. Kuk, du bara. Kuk, du måste bara. Fuck det här! Han har ej gjort! Fuck idiot! Visa vad fan det är. Kuken är hans. Kuken bara det. Kuken är fan. Det här är hans här. Här är hans. Han är här. Här är nog. Han åker ner här bara. Nu kan jag hitta. Rätt plats. Kuken. Hittar inte vad han bara åker kring. Tönt. Ska han bara... Gud, vad fan var? Vad fan var? Vad är det här? Gud, vad fan? Gud, vad fan? Gud, vad fan? Gud, vad fan? Vad luras, fan? Jag lurar dig. Han åkte ner här. I mellan där. Fan där. Fick en mupp. Kuk fan. Inte här, inte här heller. Fan det här är en idiotvideo. Inte kan se lägga waypoint om man får pumpa en annan. Mupp fan. Upp huvudet. Ska vi veta vad det här var? Vad är det här var hans? Ska vi veta? Bara flamsa runt. Skit den då. Ska vi hitta den här fickvideon. Flamsa runt som jag har gjort. Visa, det är en checkpoint. Lägg weight och ta det över till det. Kuken. Gå fram på den här. Vad fan, vad fan, vad fan då? Lägg weight på den här. Se vad det är annars. Kuken. Ta det över till den här i alla fall. Kuken. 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 Så där ligger där. Ja, det där uppe. Det här uppe. Tiden går, fan. Buskar, buskar mer. Kuk buskar jag bara. Skit i det. Det här är buskar. Där. Ha. Trick. Wow! Kuk. Kuk ta det. Kuk ta det. Sen är det. Då är det där. Sen då.
Nu är han på väg bort. Det är... kuk. Det är där. Där har han. Kuk med fan. Kuk med fan. Nej. Jag såg det.
Hej då, var är du? Det är så. Stopp nu. Men det är så länge. Det har jag tagit. Det har jag tagit. Fan. Gud. Får du knuda? Mask. Och vi hittar masken med maskkoppen idag. Gud, vad är det här? Hitta alla 200, alltså. Lycka till att göra det. Är de här bara nu eller vad? You know, if I offer consultation, I have to charge you, right? Yes, it's definitely illegal to stuff a midget with coke and treat him like a piñata. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go.
Hey, Char. No, sorry. I can't come up. Well, I finally arranged a three-way. Good luck. Salut. Can do. Ah, need to work on my pecs right after those. So how? I don't know. Men hon styr på en annan grej också. Tryck på den här grejen. Men hon styr på en... Tycker du på en... Jag vet... T-shirt också. Klädesplagg också. Tops. Så du får en sån här pumpor t-shirt också. The race book is open and the horses are running at the 3 minutes apart. Stop by and play. Nice. Pumpa mask. Man får skaffa lite orangea kläder också. Jag har en orange pumpa. Let me know when you're ready. Shorts. Loafers. Yellow, red. Orange,